Hej på er och välkomna till en ny video. Ni som följer mig vet ju att jag 2020 började med bullet journaling. Och till er som inte vet vad bullet journaling är, så är det att man skapar sin egna kalender och att man liksom själv bygger upp sidorna och ritar dem och lägger in saker som passar ens livsstil och sånt här. När man får sin bok, då är det liksom bara tomma sidor. Men med det så kan man ju liksom skapa exempelvis det här. Ni förstår. Så det här började jag med 2020. Och nu när det börjar närma sig slutet på året, så tänkte jag att det hade varit kul att göra en flip through. Att vi kollar igenom mina bullet journals, ser liksom min utveckling i det här och sidor som jag gillade eller whatever, prata lite och sådär. Jag tänkte att det kunde varit kul, och det har jag sett andra göra, så jag tänkte att det ska vi göra idag. Det har varit en liten upp och ner resa. Det var väldigt svårt i början, tyckte jag, och såna där saker. Sen kom ju pandemin. Det har varit ett år, alltså. Det har hänt mycket för mig. Både positiva saker och negativa saker, men huvudsaken är att jag är skitglad över att jag började med bullet journaling. Så jag tänker helt enkelt att vi ska titta igenom dem idag. Och ni ska få göra det med mig. Vissa sidor har jag täckt över för att det är lite personligt och privat. Men så mycket som möjligt kommer ni få titta med mig idag helt enkelt. Så ja, jag tycker vi tar och sätter igång. Så här har vi då de två böckerna som jag har använt detta året, och som jag får alltid så mycket frågor om. De här är ifrån Archer and Olive. De har sån här tyg, vad säger man, tygutsida med ett print på. Detta är då den jag hade för första halvåret, och detta är den för andra halvåret. Så det här är ju då första året som jag håller på med bullet journaling, och de första månaderna var ju liksom verkligen att bara försöka figure out hur man gör detta. Så att jag är verkligen missnöjd över första månaden. Men här har vi ju liksom de första sidorna. Det här tyckte jag blev väldigt fint och väldigt käckt att använda. Places I went, väldigt rolig sida. Jag läste inga böcker i första halvåret. Jag har varit dålig på att läsa böcker. Jag vill komma tillbaka i ett flow. Filmer och serier, jätteroligt ju. Här kommer vi till katastrofen. Det här var då första månaden jag gjorde. Det blev så fult att jag sket i den till slut och började om i januari. Helt enkelt, det kommer ni få se. Ni ser ju. Så fruktansvärt rörigt. Alltså jag får panik. Det här skulle varit ett jultema, men det blev det ju allt annat än. Och det här är en sida som jag älskar. Det är ju månaden i bilder. Så här har vi massa roligt i december. Julafton, träffar Alfons första gången, nyår, tolvslaget, var på Kenring. Skitkul ju, roligt att titta tillbaka till sen. Och här kommer vi då till januari, en omstart, och jag blev skitnöjd över den här månaden. Det här sättet att göra weekly spread vill jag ta tillbaka. Jag tycker det blir väldigt snyggt här. Med siffrorna och så. Var här är mitt januari. Vi var på Skönheten och odjuret. Adopterade Alfons gjorde vi. Den här sidan la jag in liksom ett tag in i boken, medan i den andra boken så hade jag det här som en av startsidorna i boken. Här var det mycket hektisk vecka. Uff. Mitt februaribilder. Ida och våran hund var här. Horse show, Alla hjärtans dag. Ystad Saltsjöbad. Minnen. Jag höll ju på mycket med habit trackers, och väldigt många. Det blev ju för mycket för mig sen till slut, och jag sket i det. Och den här månaden minns jag också att, ser ni, det är inte ens helt ifyllt. Det var för att, jag vet inte, det var någonting med den här månaden som jag kände mig oinspirerad eller någonting. Ni ser här, gjorde jag inte så mycket.
var ju obsessed med det här spelet. Jag blev faktiskt sugen på att ta tillbaka Habit Trackers. Det blev stressigt och jag pallade inte göra det, för det var så mycket att fylla i, för att jag hade så många att fylla i. Så jag vill ta tillbaka och försöka igen för nästa år, men att jag har färre att dokumentera. Den här månaden kände jag att jag fick tillbaka mitt flow i bullet journaling igen. Och nu kände jag verkligen att jag hade kommit in i det riktigt. För i början så var det liksom, det var svårt tyckte jag. Men nu kände jag verkligen att jag kunde tycka att det var roligt och så. Och i den här månaden så började jag med highlights of the day. Men de kommer inte jag visa för att det är väldigt personligt. Så jag kommer bläddra förbi den sidan nu. För jag har glömt här att täcka över den. Men här ser ni min habit tracker. Den här var en lite så här minimalistisk månad. Tyckte jag var kul. Den här habit trackern, eller mood tracker menar jag, tyckte jag var snygg. Det är kul att se när de är helt ifyllda sen i slutet på månaden. Här var det när jag skulle gå över till nästa bullet journal. Och då skrev jag ner det som jag tyckte funkade och ville ha med och sådär. Och där tog det slut. Så det här var första halvåret. Verkligen en tidsperiod där jag utforskade hur man gör bullet journaling. Och det var så mycket tänk hela tiden. Medan nu kan jag vara avslappnad när jag gör och tycker det är roligt så. I början var det verkligen så svårt när man fick en helt såhär vit sida framför sig och bara, vad sjutton ska jag göra av det här liksom. Nu går jag över till den här då. Och här så blev jag väldigt besatt av färg. Och de här första sidorna är så nöjd över. Jag kommer nog faktiskt göra något liknande som det här när jag sätter igång med min nya bullet journal för 2021. Jag tyckte verkligen om det här. Här är det liksom self-love. Då är det tre kategorier. Mind, body and soul. Och för typ mind här så skrev jag exempelvis, write yourself a love letter. Make a list of 10 things you're thankful for. Och sånt här. Här blir det också färgglatt och kul. Här har vi då de sista månaderna som jag har skrivit in då. Places I went. Jag förde bara över dem. Och här har vi filmer och serier för det här halvåret. Wishlisten som jag sa, den ligger ju här i början. Här gjorde jag ju den här väldigt high-tech weekly spreaden. Jättekul att såhär, ja, så mycket att fylla i och sånt här. Så den här gillade jag och körde på några månader. Kommer inte ihåg hur många, två kanske. Och så hade jag notes och varje vecka så skrev jag ett quote som passade för den veckan. Och då skrev jag, darling, just own it. Och sen så också i den här månaden så började jag med att dokumentera min ekonomi. Och det kommer jag inte heller visa för det är ju väldigt privat såklart. Oj, nu kommer Kasper, hej! Här för den här veckan skrev jag, don't be busy, be productive. Det var väl en tuff vecka, mycket att göra. Denna veckan skrev jag, whatever, I don't care. Jag fick lite confidence den här veckan och bara, whatever, I don't care, let's just do this. Här skrev jag, crying releases stress hormones, that's why you feel better after crying. Oj då, sad. Och här var när vi kollade på lägenheten första gången, när vi höll på att packa. Och sen så flyttade vi ut ur lägenheten. Wow, fy vad roligt, alltså ni märker det ju, så roligt att ha kvar liksom. Så kul att se en helt ifylld sån här sida, verkligen. Quote, home is not a place, it's a feeling. Så sant. Know your worth. Jag gillar de här quoten. Väldigt bra. Här skrev jag, don't take shit. Jag hade en lite jobbig period här, faktiskt. Och här. Oj, nu ser jag att jag skrev december i bilder. Det var ju faktiskt oktober. Well, well.
Här flyttade vi i fall in. Vi tingade Kasper. Alfons fyllde 1 år. Så kul. November. Den här månaden blir jag så nöjd över. Riktigt färgglad liksom. Det här weekly spreaden älskade jag. Så den körde jag på i december också. Perfekt, för jag har haft en väldigt hektisk månad här. Så jag kunde verkligen fylla i mycket. Här har jag faktiskt inte hunnit göra november i bilder. För att min sån printare tog slut på batteri. Så den håller på att ladda. Så det är därför. Och sen så har vi ju december som vi är på nu. Jag tyckte det var kul att hålla på med stämplar. Det ska jag göra mer, känner jag. Här är ju inte klart i och med att jag fortfarande är i december. Och här ser ni samma weekly spread. Jag tyckte om den väldigt mycket. Och här är jag nu helt enkelt. Håller jag på här massa och filma och göra och sånt. Ja, jag känner verkligen så här att ja, som jag sa i början av det här att börja bullet journal. Alltså det var så rörigt. Jag visste inte hur man gjorde. Det blev så mycket liksom att bara se ett vitt uppslag. Ingenting på. Hur ska jag göra detta? Hur ska jag få det snyggt? Hur ska allt bli symmetriskt och sånt där? Alltså att det var jättejobbigt i början. Så att i december jag gav upp. Alltså det blev så fult. Jag fattar inte hur jag lyckades få det så fult. Så jag bara nej. Jag tar en omstart i januari och då fick jag ändå till det lite granna. Det var lite kämpigt de första månaderna, men typ mars månaden var inte så bra. I sommaren där skulle jag säga att jag verkligen fick in tankesättet och kände att jag verkligen kunde njuta och att det inte var så mycket tänka, utan det var bara så här rita, ta det lugnt och så. Och sen att jag verkligen hittade ett bra sätt att kunna planera. Och det har ju verkligen underlättat min vardag så mycket. Alltså jag är så tacksam över att jag hittade bullet journal, för att alltså innan jag var väldigt rörig. Eller nej, jag vet inte om jag var rörig. Eller så här, jag var en person som jag fick alltid saker gjort och jag var väldigt produktiv och ja, såg till att göra saker. Men problemet var att jag skrev ju inte ner vad jag skulle göra och då visste jag inte, ja men vilken dag ska jag göra det här? När ska det här skickas in? När ska det in? Och så här. Så att jag började med bullet journal blev att jag verkligen visste vad jag skulle göra och det är så skönt liksom ha det nerskrivet. Att jag vet vad jag ska göra idag, jag behöver inte tänka vad jag ska göra resten av veckan. För jag fokuserar bara på idag liksom. Så alltså det som händer imorgon, det har jag koll på imorgon. Och en sida som jag verkligen har uppskattat detta året, det var när jag började med highlights of the day eller gratitudes of the day som jag bytte till sen. Det är skitsamma vad man kallar det. Så liksom varje dag så skriver man någonting positivt från den dagen. Liksom även om man har haft en skitdag och är så nere och ledsen eller whatever, så kan man hitta någonting positivt i den dagen. Och det kan ju vara alltså det minsta liksom att jag gick upp idag. Och det är jag glad över liksom. Eller liksom att, ja, något större att åh, jag var på en plåtning idag och det gick så bra och såna här saker. Eller att jag kände mig så fin idag. Ge liksom komplimanger till sig själv och det tycker jag är så viktigt att göra. Så att den sidan är jag så glad över att jag hade. Också nu när jag börjat med min ekonomisida de senaste månaderna, det uppskattar jag väldigt mycket. Nu har inte jag riktigt visat ja, när jag fick i dem, men jag har ju sett i mina weekly spreads att jag har med dem. De tycker jag är väldigt bra. Och jag tycker det är roligt att jag har mycket färg nu. Och så jag blir väldigt glad av det. Det blir jag verkligen och jag känner att det blir positivt. Ja. Och något jag gärna vill ta och göra för 2021. Det är att jag vill göra lite mer sån här random sidor. Liksom att bara ha kul i min bullet journal. Inte bara liksom ha det som en kalender. Utan göra mer i det. Alltså det är svårt att förklara för jag har inga bra exempel nu. Men överlag så nöjd över mina bullet journals och så kul att jag började med det här och hoppas också att ni tyckte det var kul och att ni blir inspirerade till att göra det ni med. Det är ju så viktigt att komma ihåg att man behöver inte göra det så himla high tech och lägga jättemycket tid på det, utan man kan göra det så himla minimalistiskt och det är bara att googla på minimalistic bullet journal. Men ta jättegärna och gilla den här videon om ni tyckte om den, ta gärna och kommentera och prenumerera. Klicka i klockan så ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Men tusen tack för att ni kollar på den här videon. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!